Ni som klickar in på den här videon, det är inte en clickbait. Det har faktiskt hänt. Jag har packat Cristiano Ronaldo. Hallå allesammans, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en FIFA 21-video på min kanal. Det kom inte upp några rewards igår för att jag fick väldigt dåliga rewards. Jag spelade bara till guld 3 för att jag hade jättemånga matcher att spela där på måndagen. Så det blev faktiskt ingen hög rank för mig, jag stannade på guld 3. Jag kan i alla fall ta och visa egentligen vad vi fick i de röda playpixen. Vi fick alltså El Arabi och Dani Olmo. Det var ganska många som fick typ de här korten. Det var ganska svårt att få Rashford och Werner, så jag tror det var ganska många som fick liknande playpix som de där. Det var många som fick Jonathan Levi också såklart. Men det är inte därför ni är här, utan det är för att ni har sett titeln på den här videon. Och det här, alltså jag trodde aldrig typ att det här skulle hända. Jag har spelat FIFA sedan FIFA 12. Jag har aldrig packat Cristiano Ronaldo någonsin under den tiden. Men äntligen har det hänt. Tyvärr så spelade jag inte in det, för att jag satt och öppnade lite 15k packs. La in typ 1500 points bara för att ha råd med Marcus Rashford. För att jag behövde ha in honom i mitt lag till Weekend League. Så att han köpte i alla fall för 215 000. Och det var meningen. Det var inte meningen att det skulle bli mer än så. Men så dyker den här killen upp. Cristiano Ronaldo Champions League-kort. Det var walkout i 15k-packet. Jag tänker att ja, det är ju, Champions League-korten är ju walkout, de flesta av dem. Så jag tänkte att ja, men det kanske är någon annan portugis. Och så kom det upp Portugal, walkout, striker, Piemonte Calcio, alltså Juventus. Det finns bara en. Det finns bara Cristiano Ronaldo. Dessvärre så finns det ju inte på inspelning. Men det finns en liten story som jag håller på Instagram som kommer här. Det här är inte ens ett skämt. Jag satt och öppnade 15 kompack. Och det här är inte ett skämt. Det här är inte ens ett skämt. Förlåt? Vad fan är det som sker? Oh my fucking god. Jag fattade ingenting, varken jag eller Johan förstod någonting egentligen. Utan det var helt sjukt att vi packade Cristiano Ronaldo. För det trodde jag inte att jag skulle göra. Speciellt inte i ett 15k-pack i så fall. Det är helt sjukt alltså. Cristiano Ronaldo kostar så mycket som, jag tror han ligger på typ 1,6 miljoner eller något sånt där. Som ni ser 1,5, ja nästan 1,6 miljoner. Jag kommer spela med honom i helgen. Och jag har byggt det här laget som jag tänkte att jag ska visa också. Just då för att få in Cristiano Ronaldo så har vi gjort lite förändringar. Inte sådär jättemycket egentligen, men lite små förändringar ändå som jag tänkte att det är bra för så att vi får in Cristiano Ronaldo. För jag vill faktiskt pröva honom nu med tanke på att han är packpulled. Jag vill gärna ha kvar honom. Vi får se hur han presterar i helgen. Jag har lite tankar annars på att göra andra uppgraderingar till laget om vi skulle välja att sälja Cristiano Ronaldo. Men det är ju riktigt mäktigt att ha en packpulled Cristiano Ronaldo i laget. I alla fall, i målet då så har vi Courtois. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det här kortet. Jag kan faktiskt köra med en annan målvakt, typ Ter Stegen. Eller någon annan La Liga målvakt, men det är väl Ter Stegen i så fall som en bra kanske att ha. Vi har i alla fall Courtois i målet. Han fick förtroende för förra helgen. Gjorde väl helt okej. Har inte varit så superbra i veckan, så vi får se. Men han får nog i alla fall stå kvar under helgen som är. Högerback då så har vi Cuadrado. Inte spelat någon enda match med honom. Han ser ut att ha ett ganska okej kort. Lite dålig fysik bara, men annars har han ett 81 rated kort med 89 pace, 72 skott, 78 passning, 87 dribbling, 72 försvar, 64 fysik, hög medel work rate, så han är väldigt offensiv. Det är väl enda nackdelen, plus att hans fysik är ganska dålig. Men han är snabb, bra skott, helt okej passning, bra dribbling, femstjärniga skills också. Är alltid intressant att ha på en högerback såklart. Tillsammans med honom då så har vi faktiskt Eder Militao, som jag valde att köpa för att länka upp med min Varane som vi fortfarande har kvar. Jag valde mellan honom och Ramos. Det fick bli Militao än så länge, så får vi se om Militao kanske inte håller måttet. Ja, men då skickar vi in Ramos. Det går att lösa. Jag har coinsen över också. Men jag tänker vi börjar med Militao. Det är många som säger att han är väldigt bra, att Ramos är lite väl långsam, så då väljer vi att köra på Militao, så får vi se hur han presterar. Tillsammans med honom då så har vi fortfarande Varan. Riktigt stabil. Det går inte att säga så mycket mer. Ni som har spelat med Varan vet hur bra han är. 82 pace, stor, stark, snabb. Ja, han är typ det en mittback behöver. Hade varit nice att få in typ Van Dijk bredvid Varan, för det hade varit otrolig kombo. Så det är kanske någonting att jobba på i framtiden. Som vänsterback så har vi flyttat över Mendyro, så vi spelar honom på rätt position den här gången. Samma sak här, helt sjuk vänsterback. Lite väl dyr, men Kyle Walker kostar i princip samma coins då som Mendy gör. Så att två dyra ytterbackar, men ytterbackar är viktigt med snabba speciellt för att inte bli helt förstörd på kontringar. Så Mendy gör jobbet absolut, lite overpriced som sagt, men ett av spelets bästa vänsterbackar, och då kostar man 110 000. Och då har vi såklart Cristiano Ronaldo. Nu står han uppställd som en högermitt här, så han spelar på lite lägre kemi, men jag tänker att jag visar sen vart han spelar någonstans. Jag tycker inte att det gör någonting att han spelar på 7 kemi som han kommer göra efter 10 matcher.
matcher. Det märks inte på de bästa spelarna tycker jag. Så att han får spela höger mitt än så länge. Han är ganska svår att länka med tanke på hans nation. Finns inte så jättemycket bra Juventus-spelare heller. Så därför får han starta på höger mitt och får då länka med Cuadrado som ni så säkert förstår. På mitten då, eller mitt, han spelar också på lite lägre kemi, så har vi Lucas Moura. Kanske ingen spelare som jag är jätteimponerad av, men jag behöver en spelare som kan ställa upp typ som en CM, som kan spela ute på kanten, för Ronaldo kliver upp på strikerpositionen sen. Så att då får han göra jobbet. 82 000, jättedyr. Så Lucas Moura får ställa upp som en CM. Han är snabb i alla fall och han ska bara slå massa inlägg till Ronaldo så att han kan nicka in bollen i öppet mål i princip. Han har ju gjort 5 mål och 13 assist på 37 matcher, så riktigt dåliga stats med honom faktiskt. Men ofta så brukar inte yttrarna göra så mycket 4-4-2, och det är kanske därför han har lite sämre stats. Rashford då, ny i laget, han verkar sjukt bra. Jag har inte spelat med honom förutom i draften några gånger, och då har han varit otrolig. 85 rated med 91 pace, 83 skott, 85 dribbling. Han har 5 star skills, 4 star weak foot. 215 000 för honom. Vi hade ju Son här tidigare. Jag tyckte inte Son var sådär jättebra faktiskt. Rashford har gått upp lite grann, men inte sådär jättemycket. Son var inte tillräckligt, jag tyckte han var lite såhär klumpig nästan. Så att ingen spelare för mig i alla fall än så länge. Spelade honom som vänster mitt också, så han gjorde väl inte sådär jättemycket. Men Rashford hade jag kunnat tänka mig att spela som striker också. Så vi får se hur det blir där. Han ser ut att vara riktigt bra som striker. Men kvar på strikerpositionen tillsammans med Cristiano Ronaldo så har vi såklart Timo Werner. Som ni ser, helt konstiga stats med honom, men det är för att jag gjort lite squad battles och sånt. Köpt för 64 000 som ni vet, uppe på typ 220. Jag vet inte om jag är lite osäker på Timo Werner också. Auba ser också väldigt bra ut. Har spelat med honom i draften och han var helt sjuk. Så att vi kanske byter in Auba istället för Werner, och så kanske vi gör någonting annat helt enkelt. På mitten då så har vi Fred som är sjukt bra det här året faktiskt. Förvånansvärt bra kort. Kostade 21 000, bra allround stats. Han spelar tillsammans med den andra mittfältaren som är Allan, som jag spelar med ganska länge nu. Och de två gör förhoppningsvis en väldigt bra mittfältsduo. Allan är fruktansvärt bra. Säkert gått upp lite nu igen med tanke på att det är Weekend League. 74 000 betalar jag för honom. Han ligger typ kvar på samma, och då har vi ändå haft honom i typ 2,5-3 veckor eller sånt där. Så här har vi laget i sin fullo. Vi har alltså Ronaldo på högermittspositionen på 7 i kemi, vilket funkar helt okej. Lucas Moura på 6 i kemi. Så att, det här är alltså laget inför helgen. Hoppas att vi kan få lite bättre Weekend League-resultat. Kanske spela alla matcher för en gångs skull, som jag inte gjorde förra helgen. Ja, det här laget blev helt plötsligt 1,5 miljon dyrare än vad det var från början. Så att, det är alltid trevligt. Vi får se hur Cristiano Ronaldo spelar i helgen. Om han inte är bra, ja, men då säljer vi väl honom och köper Mbappé eller Neymar eller vem som helst. Vi kan köpa ganska mycket spelare istället. Så att det här är alltså laget som ska göra jobbet i helgen. Lämna en kommentar vilket lag ni ska spela med. Glöm såklart inte heller att prenumerera. Jag har inte ens sagt det i hela videon, men det får ni absolut inte glömma bort att göra, så ni inte missar några videos i framtiden. Nu ska jag i alla fall ta hoppa in i Weekend League. Ni får en fortsatt trevlig dag och en trevlig helg. Så ses vi i nästa video. Ha det bästa nu. Tjabba.